Hej tittare och välkommen till denna videorecension som idag blir filmen Johnny English Strikes Again. Det är en brittisk komedifilm som gör parodi på James Bond-filmerna och är den tredje filmen i serien som i samtliga spelas i huvudrollen av Rowan Atkinson. Storbritanniens underrättelsetjänst blir utsatt för en cyberattack och kallar in Johnny English som jobbar numera som lärare. Under uppdraget har han hjälp av Bob, spelad av Ben Miller, som misstänker vem som kan ligga bakom attackerna. Jag har sett de tidigare filmerna som är roande att se. Jag hade inte förväntat mig ytterligare uppföljare när jag såg filmens trailer på YouTube tidigare i år och blev överraskad. Johnny English Strikes Again har många roliga scener med den klumpige spionen som jag skrattade mycket när jag såg filmen på bio. Många i salongen skrattade en hel del också. Filmen driver också med digital teknologi som har blivit vanligt i nyare spionfilmer som man ser i bland annat Mission Impossible och James Bond-filmerna. Det är en väldigt kul idé faktiskt där man driver en hel del om temat. Andra som medverkar Olga Kurylenko som tidigare medverkade som Bondbrud i Quantum of Solace. Dock är hennes roll annorlunda i Johnny English Strikes Again. En annan är Emma Thompson i rollen som Storbritanniens premiärminister som verkar vara en parodi på Theresa May. Filmen är lagom lång med en speltid på 89 minuter som verkar mestadels lagt på mycket humor i filmens manus. Men jag blev mycket road. Jag ger filmen betyget 4 av 5. Det var allt och tack för att ni tittade.